Jens undrar, varför äger Riksbanken fortfarande guld fast den guldmyntfoten är avskaffad sedan länge? Ja, guld är en ganska bra hedge, som jag uttrycker mig på det sättet, när det gäller att hantera risker. Därför att ibland så är det så att när växelkurser och obligationspriser utvecklas åt ett håll, det vill säga faller, då brukar det vara så att guldpriset stiger. Det vill säga, det man förlorar på gungorna tjänar man så att säga på karusellen. Sen så är det också så att guld är ingen annans skuld, utan guld är guld. Och det betyder att om man riktigt, riktigt gärna är i stort behov av att köpa någonting, då fungerar alltid guld, och guld fungerar bäst i dåliga tider. Och då kan det gå 100 år eller mer mellan de dåliga tiderna. Men av en ren försiktighetsåtgärd så är det mycket, mycket rimligt att man har av en rad olika skäl en del guld i valutareserven.